Ja, tjena. Herr Daniel här. Nu sitter jag inte här i Måns direkt. Eller det beror på om man ser det här. Men perfektionist som jag är så tycker inte jag att jag var riktigt nöjd med Hard Days-versionen. Då jag tyckte att jag sjöng i för mycket baryton i refrängen och det dränktes. Så nu ska jag försöka göra en bättre version av låten. Thank you.